Statsråd, kära gourmer och gourmander, mina damer och herrar. Det är hög tid för prisutdelningen av årets kock 2015. Låt oss ge en varm applåd för våra konferensier, Anders Dahlbom, Wettergren och Alexandra Sassi! Tack ska ni ha. Tackar. De har ätit 48 rätter var idag. Juryn är mätt, belåten och enig. Vi har en ny svensk mästare i professionell matlagning. Vi har en ny årets kock 2015.